Frågan är ju hur det går för dig med alla dessa brudar. Men nu går det bra liksom. Igår var det värre tycker jag. Ja. Det blir speciellt liksom. Och jag mycket. Stod på din fot igår, förlåt. Gjorde du det? Ja. Okej, okay, det du ser, jag reflekterar inte. Så, ja, men det var alla. Så bara, jag står på hans fot. Du vet att alla var det, så att alla blir så olika liksom. Vissa blev ju bara helt... Jag känner så att jag vet inte ens vad du heter än. Vi hälsade aldrig på varandra ordentligt. Gjorde vi inte? Nej. Men vadå, jag heter Sebastian. Ja, jag heter Emma. Men vadå, hur slank du in då liksom? Ja, men jag slank bara förbi. Gick du igen bakturen? Ja, jag tror aldrig vi gjorde det. Ja, men då kan du berätta lite nu då.